tjänare i kvällen. Jag sitter här i lampans sken för att klockan är sen. Men det går väl bra det med. Ser ni vilken snygg keps jag fick i det paketet jag fick där? Så låg den i kepsen här. Jag tycker den är jättesnygg faktiskt. Det är inte vad ni tycker. Och jag tycker den var fin, men det kanske ingen jag kommer att bära på mer än så här. Jag har fått ett brev av en följare som heter Nils Holger. Väldigt bra brev faktiskt tycker jag. Jag måste läsa in det nu så får ni höra. Så kom 1 maj. Hej Hasse och alla följare. Ja, nu har äntligen Socialdemokraterna fått genomföra sitt 1 maj-tåg i opposition. Vet inte om ni alla har märkt till att Socialdemokraterna S kritiserade höjda bensin- och dieselpriser. Ja, sen kom ju Magda Lena på att maten har blivit dyr och att inte minst kom S på att det är en ekonomisk kris i Sverige. Jag ställde mig rätt frågan med mig skyldig att skapa detta. Vem tror ni? Jag vet att S, MP, V och C är de skyldiga, framförallt Stefan Löfven och Magdalena Andersson, som aktivt jobbat för att bryta ner våra vackra, underbara Sverige. Sverige som en gång var förknippat med röda stugor med vita knutar och levande landsbygd, det till många helt svenska industriföretag hade tillverkning och utväxling i Sverige. Men Magdalena Andersson, vad hände? Ni lät Sveriges industri flytta ut. Hur var det resonemanget när detta skedde? Sedan började ni med ett stabilt flöde av invandring i Sverige som idag gjort att vi förknippat med bomber, våldtäkt och nu hungriga barn i skolan. Vad tog mitt och många andra stabila, säkra vägen? Detta existerar inte längre. Jag kan väl också säga att sittande regering har inte lyckats göra någonting för att vända på detta. Eller min mening, hoppet börjar liksom att sina ut fullständigt då det bara blir värre och värre varje dag. Ingen tar ansvar när man kommer till regeringsställning. Det är fruktansvärt att se vad som sker, att se mitt fosterland bryta ner som det gjort som senaste 35 år, på mig att gråta. Ja, ni hörde rätt, jag sa gråta. En man på 42 år som gråter, men ledsen, det är sant. Titanic, Sweden, sjunker snabbare för varje dag. Ingen klarar snart ösa mer vatten, för hålen är större än man tror. Med vänlig hälsningar, Nils Holger, om ni känner igen honom. Jag vet inte om ni känner till det. Men det var hans brev i alla fall och jag tycker att det var väldigt, väldigt, väldigt bra brev faktiskt. Och det säger en hel del. Det gör det. Så att så ser det ut och det är alltså det här sossarna i det packet nu. De står och skanderar och gapar och kritiserar regeringen. Det är de själva som har varit på i 8 år och fördärvat det här. De kan dra åt helvete. Allt vad sossar heter, både ungdomsförbund och hela skiten, de kan dra åt helvete allihop. Även moderater och liberaler och kristdemokrater. De kan dra åt helvete och gömma sig någonstans under stenar istället. Nu är klockan 22.04 och jag ska sluta prata för annars kommer den störningsjonen här. Så att, men mina vänner, ni får ha en god natt, sov så gott och så ses vi. Tjingeling.